Hej! Det är dags för oss att addera decimala tal. Vi ska addera 7,056 plus 605,7 plus 5,67. Och när vi gör det ska vi tänka på att vi ska addera tusendelar för sig, hundradelar för sig, tiondelar för sig, ental för sig och tiotal för sig och så vidare. Och ska vi göra det, då är det bra att skriva upp dem så här och göra en uppställning. Ställa upp additionen. Vi hade 7,056. Under det här skriver jag 605,7. Men se till att entalen hamnar rakt under varandra. 605,7. Och sen så hade vi 5,67. Det är det som ska adderas. Plus där. Och 605,7 till exempel. Det gör ju ingen skillnad för talet om jag lägger på att jag har 0 hundradelar och 0 tusendelar också. Och så kan jag även lägga på 5,67 här att jag har 0 tusendelar. För då får jag alla tal att ha 3 decimaler. Och nu kan vi addera tiotalen för sig, hundratalen för sig, tiondelarna för sig och så vidare. Men vi börjar från höger. Vi börjar med tusentalen. Tusendelarna. Hur många tusendelar har vi? Jo, vi har totalt 6 stycken om vi adderar dem. 6 stycken tusendelar. Sen går vi vidare och tittar på hundradelarna. Jag har 7 plus 5, det är 12 stycken hundradelar. Men det är som att jag har 2 stycken hundradelar här och de där 10 hundradelarna, det är samma som en tiondel. Så den ettan, den flyttar över till tiondelslistan här istället och adderar den med tiondelarna. Då är 1 plus 7 plus 6 tiondelar, vilket ger 14 tiondelar. Ändå får jag 4 tiondelar och de där 10 tiondelarna, det är samma sak som att jag lägger på en etta på entalen. Kollar vi entalen här så har jag 7 plus 1, 8 plus 10, 18 stycken. 8 ental får jag då med ettan i 18 blir ett tiotal. 1 plus 0 här då. Vi får en etta där bland tiotalen. Och hundratalen har jag fortfarande bara 6 stycken. Så, svaret här. Adderar vi alltihopa det här så har vi totalt 618,426.